Välkomna våra gäster den här morgonen. De har ett fullspäckat schema och springer runt mellan alla våra systerstationer. Men nu är de här hos oss. Filip och Fredrik. Tack så hemskt mycket. Jag bär också omkring på en laptop med ett mobilt bredband där jag laddar ner tv-serier i flykten. Så det känns väldigt urbant, tycker jag. Vad är det för serier du laddar ner? Det är faktiskt Jersey Shore som jag inte har sett senaste avsnittet. Jag tycker att det är otroligt bra. Är det för att liksom behålla din ungdomlighet? Nej, men det här är den första sån där typen av serier jag har följt i. Du vet, ni frågar mig om jag sett det. Det handlar ju om lite om det, att du har sett så lite så tycker du, försöker du se något unikt i Jersey Shore. Ja, men jag vet inte. Tänk dig docusåperna nu lite grann. Jag har aldrig sett Robinson. Jag har aldrig sett Big Brother, inte ett avsnitt. Jag har heller aldrig sett Idol. Nej, men alltså, jag väljer aldrig. Andra saker. Har du aldrig sett Idol? Det finns säkert 6 miljoner människor varje vecka som inte ser Idol. Jag är en av dem, av den majoriteten, ja. Men så Jersey Shore, helt säkert kanske det inte är något nytt under solen, men för mig, jag tycker det är... Men det har ju en fin kontext. Men vad är det du tycker är så bra med det? Inte det värsta skitserien? Nej, men det är inte det. Man tror såhär, åh, det knullas hit och dit och sådär. Jag har sett, det har gått 6 avsnitt säsong 2. Det har knullat en gång och man fick inte se en frame av det. Så det är inte alls så. Så du är lite besviken? Nej. Men de är så otroligt såhär, karismatiska och... Det är såna människor, om man hamnar bredvid dem på en flight eller i ett tåg så skulle man ha jättekul. Det är inte liksom, i Sverige har vi mycket större förtjusning, tror jag, för trash, att man ska sitta och hata framför tvn. Ja. I USA tror jag mer publiken ute efter att gilla det de ser. Ja, detta är min stora teori som lanseras här tidigt i morgon. Okej, wow. Men det är bra. Du har ju koll på det amerikanska. Men är det jobbperspektiv eller är det privat ni sitter och kollar? Nej, men man måste ju konsumera lite grann privat för att sen på något sätt dra nytta av det. Fast det måste man uppenbarligen inte. Jag har ju inte konsumerat någonting. Nej, men du har ju konsumerat andra grejer som kanske leder till program och kanske, så vidare. Ja, men är inte det här den liksom förlagen till det här kungarna? Men vi kan knappt prata om det. Tyvärr jobbar jag för Kanal 5. Jag har ingenting emot till exempel. Det finns inga liksom gemensamma nämnare och jag tror inte heller... mellan oss och det programmet, och jag tror inte heller att Jersey Shore och Tylösande har ingenting med varandra att göra. Jag tror att det är en slags Big Brother-upplägg utan kontext kanske på något sätt. Utan att kunna åka ut. Ja, men det handlar ju bara om att superknulla framför kameran nu. Jag pratade med en kille som jobbade med den serien. Och så redan första dagen var det ju liksom så här, knull framför kameran och ansiktssprut direkt. Efter en timme i huset ungefär. Det är ju det. Och det har sysslar han väl inte med i Jersey Shore? Man ska också komma ihåg, nu ska vi inte prata mycket mer om det. För det är inte alla som har sett Jersey Shore. Fast men nu blir jag nyfiken på Jersey Shore. Grejen är att de är ju, i säsong 1 så gör de genidraget. Alla de här är katoliker, det är Italian Americans. Och de tar dit deras föräldrar. Alla husdeltagare tar dit sina föräldrar i något nytt avsnitt. Och då är de andra så sjukt artiga och liksom bockar och, liksom, och lagar middag till de här föräldrarna. För att liksom, familj är så viktigt inom katolicismen. Den respekten för familj finns ju inte riktigt i Sverige överhuvudtaget. Nej, och jag frågade någon Kanal 5-människa. Den där aspekten som gör att man känner så mycket för de här deltagarna. Att de är, visst, de festar och sådär. Men de är riktigt så här gulliga mot så här släktingar och sånt. Har ni tänkt på det med Tylösandgänget? Ja. Det handlar om en grupp människor som hyr ut trampbåtar. Men det kan ju verkligen vara så att Tylösand är bra. Jag har inte sett det, så jag ska inte sitta här och pissa på det. Man ska aldrig prata om någonting man inte har sett. Men du, Filip, du bor ju i LA. Och är television executive. Ja. Vad gör du där borta? Det står det på mitt visitkort faktiskt. Står det? Producer står det. Ja. Vad sa du? Vad är det du gör där borta? Ska ni lansera er själva eller är det att skapa program? Det kanske vi ska, men det är inte... Eller jo, det är väl en del av kakan. Men framförallt så försöker vi sälja in nya format. Dels grejer vi har gjort här, som vi... Antingen jag och Fredrik har gjort eller vårt produktionsbolag har gjort. Och så försöker vi säga till dem, det här borde ni göra i USA. Och i många fall säger de, är ni dumma i huvudet, det är ointressant. Men i vissa fall säger de, ja, säger det är rakt ut. Nej, men de sitter, jag hade något möte med, jag kommer ihåg ett möte med så här True TV, en av kanaler som är lite så Tylösandig är väl verkligen. Så skulle är det som en liten liksom utstickare, inte som en av storkanalerna? Nej, det är ingen network utan det är en kabelkanal. Ja. Så. Men då liksom, man sitter och käkar middag, man tror att allt är trevligt. Han sitter och håller på med Blackburn först hela tiden, sen tittar killen ner. Sen blir han bara diskutera menyn. Och sen säger han, så tittar han upp mot mig efter att jag typ har startat pitchen, så säger han, I know a guy in Amsterdam. Do you know him maybe? His name is... Det finns ju den aspekten till det här hela tiden. Det är svinkul. Men vad tycker ni liksom att amerikanerna, vad behöver de
från oss liksom. Jag vet vad de behöver, framförallt tycker jag det som de är sämst på, som vi faktiskt är bättre på i Sverige, det är att göra såna här reality-serier. Inte alltid är vi jättebra på det här, men deras serier är ofta rent bedrövliga, därför att det alltid är sådär, om någon säger någonting som är lite pinsamt, då måste det komma sex stycken reaktionsbilder från människor som tänker, åh gud vad korkat sagt, klipp, gud vad korkat sagt, klipp, gud vad korkat sagt. Gud vad korkat sagt. Alltså det är fruktansvärt övertydligt. Och liksom, man ser att det är liksom fuskat. Det är liksom, okej, nu paus, nu måste du se förvånad ut. Nu måste du se förvånad ut. Nu måste du se förvånad ut. Och det gör att det flyter liksom inte. Och så händer det liksom så sjukt få grejer. Det men sen tror jag bara det är så enkelt som att vi är ganska bra på TV i Sverige. Vi har gjort rätt mycket bra program. Ironiskt nog, ni snackar flera gånger om realityn, för jag tror det där vi har varit ganska starka, men ironiskt nog så blev det ju en dramaserie som blev det första vi ja, ni har lyckats sälja in en grej nu. Ja, den har vi premiär om någon vecka här. Det är bisarrt när man åker runt till LA och då är det så här storbilder över hela jävla stan. Men vad är det för serie då? Det är den här Blomstertid med Peter Magnusson. Den har blivit en amerikansk serie. Och det är på Network. Det är Prime på ABC. Time. Wow. Applåd på det. Ja, jag vet inte hur mycket. Dels har de gjort om den ganska mycket. Sen just den införsäljningsprocessen har inte jag varit så extremt delaktig i. Det skedde tidigt. Men det är kul. Vi får se vad fan det landar. I värsta fall får man väl åka hem igen med en svans mellan benen. Men det är också okej. Och för där är ju hela proceduren är att det är massa nya serier som startar nu september månad. Ja, och hälften ryker bara efter några veckor. Ja, de är stenhårda. Då får man ett samtal, eller jag kan tänka mig att man inte ens får det. Man får ett mess där det står, we're taking you off the air. Jag vet inte, det känns som folk där, de lever med det hela tiden. Och kanske de gör en pilot för 40 miljoner och sen spelar de in en serie. Och ändå så, efter två avsnitt säger de här, det här vill vi inte ha längre. Men de smäller in serien i tvn. Alltså de, man kör och sen så. Men vi gör, jag tror, det tycker jag låter som en ganska bra grej. 13 avsnitt beställda tror jag. Men de kan nog stänga efter två, tre veckor. Men det står så sjukt mycket på spel där, i och med att det är så enorma pengar i USA. Jag läste en bok om att det här, så när Desperate Housewives skulle ha premiär, den går ju också på ABC då, inga övriga jämförelser, men då var det då chefen som hade sanktionerat inköpet av Desperate Housewives stod på sitt löpband morgonen när tittarsiffrorna skulle komma in efter premiären, och hans fru kom in och sa, du har telefon. Nej, jag pallar inte. Så han stod kvar, han sprang i två timmar för att han inte orkade gå av och få eventuellt dåliga siffror då. Så han sprang istället två timmar, sen klev han ner och så sa han, ja, det var 24 miljoner i världsrekord, och så var det fantastiskt alltihopa. Men det är så sjukt med budgeten, för bara piloten var i budgeten 6 miljoner dollar på den här serien vi gjorde, och det är 70 avsnitt av Blomstertid hemma i Sverige. Det är 45 minuter. Det är 45 minuter. Så det är, men det är så många producenter med, det är en helt annan infrastruktur kring att göra allting, men man lär sig ju saker. Vilket äventyr. Hörrni, ni har ju en serie på hemmaplan också. En alldeles egen sån. Vi kan väl komma in på det om en liten stund. Filip och Fredrik är här i Vakna med The Voice. Måndag morgon. Okay.